Dagny, du har ju levt i Sverige när kvinnor var hemma. Kvinnor fick inte arbeta, kvinnor fick inte rösta, Nej, eller de hur? hade inga egna pengar. Nej. Och de fick inte träffa vem de ville heller. Nej. Och så var det alltså när du växte upp. Ja. Ja. Och när började, vem i din familj var den första kvinnan som fick rösta? Det var väl 1921, tror jag. Jag är inte säker. Nej. Och du är född när Titanic gick. Va? Du är ju född 1912 Ja. när Titanic sjönk. Ja, så det var ju ganska länge sedan. Ja. Vad tycker du om den här utvecklingen av kvinnor som har hänt i Sverige? Du har ju varit med ifrån. Du föddes i en värld där kvinnan inte ens fick rösta. Ja, det Kvinnan. har i alla fall gått. Hon är väl nästan jämlik med mannen nu. Det är bara det att det är hon som kan föda barnen. Det kan inte han göra. Nej, så är det. Det finns många i andra länder som lever på samma situation som Sverige har levt i för kanske 100 år. Det är fortfarande i många andra länder. De har samma svårigheter eller samma tankesätt som. Det är väldigt intressant. Vad tror du om det här som Bashar säger? Det är många i andra länder som fortfarande lever på samma sätt som vi levde då för 100 år sedan. Ja, jag hoppas att de kan frigöra sig. Ja. Men männen är väldigt rädda att lämna ifrån sig sin makt. Ja. De håller på den så länge de kan. Och vad är lösningen? Ska de följa Sveriges exempel eller vad är lösningen här nu då? Vad Ja, de gör ska i vi? varje fall kämpa, de ska inte ge upp. Nej. Kan det vara så att kvinnor är. Finns det någonting som kvinnor gör bättre än män? Finns det någonting som kvinnor generellt gör bättre än män utom att föda barn? Ja, men nu kan ju kvinnan ta vilket yrke hon vill. Det kunde hon inte förr. Hon var hänvisad till hemmet. Ja. Många säger ju, Dagny, att du är Sveriges populäraste profil. Just. Jaså? Det var trevligt att höra. Ja. Nej, men det är sant. Det är sant. Du har Det också hört har det. vi hört också. Ja. Bashar har också hört att du är en av Sveriges absoluta populäraste profiler. Ja. Det var roligt att höra. Och nu har Marketplace här bett dig att vara ambassadör för alla kvinnor. Vad tycker du om, och du har tackat ja, vad tycker du om det? Ja, det låter spännande. Jag ska göra så gott jag kan. Det är en ära för Marketplace att ha dig som ambassadör och inspirera och motivera andra kvinnor att komma igång. Vi har ju nu precis påbörjat här en spännande resa i Marketplace Stockholm. I Marketplace Stockholm. Ja. Ja, det är ju då en plats, en plattform för En. en plattform där kvinnor kan växa Ja. i trygg miljö. Och både i entreprenörskap och öppenhet inför kultur och andra saker också. Ja, det är bra. Ja. Ska vi fråga om Bashar har några frågor till dig? Ja, det får de göra. Hoppas jag kan svara. Tack. Men hur är du som entreprenör haft i din liv liksom tidigare?
Hur har du upplevt som entreprenör, som företagare eller som har haft svårigheter? Ja, när började ditt entreprenörskap? Det var väl egentligen när du började blogga, eller? Ja, det var när jag blev allmän person och började blogga. Mm. För du jobbade ju, du har ju jobbat hela livet på Försäkringskassan. Ja. Och sen började du din karriär på en fabrik som du avskydde. Ja. Mm. Jag började på en fabrik och slutade på Försäkringskassan. Ja. Så du har ju så att säga varit arbetare hela livet. Ja, jag har jobbat ifrån det jag var 16-17 år. Mm. Till jag var 110 tror jag. Ja. Ja, du har ju humor i alla fall. Ja. Mm. Det är en gudagåva. Ja, det är en gudagåva och en talang. Du och jag har ju varit ute och barnen har frågat dig massa saker. Vi har ju varit i skolorna bland annat och på äldreboende på lite olika ställen. Barnen har ju frågat, vad var det mest spännande du har gjort? Och då berättade du att när du hoppade ut genom ett på taket från tredje våningen i ett paraply för du ville lära dig flyga. Ja. Så du har ju verkligen varit påhittig. Ja, järv. Ja, verkligen. Det här med att du hoppade ut från taket i ett paraply. Jag hoppade ut från ett våningsfönster. Högt upp. Ner på kullerstenarna. Och vrickade foten gjorde jag. Och kom hem till min mamma. Och jämrade mig. Så sa hon det rätt åt dig, din flåshitta. Hon kallar mig för flåshitta. Och vad betyder det? Ja, det är en riktig villbasare. Ja, så kan det gå. Så ditt entreprenörskap startade egentligen... Ditt entreprenörskap det startade egentligen när du började blogga. Ja. Det var då du började bli egen. Och... Ja. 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 Så det var ju 10 år sedan då. Jag kommer inte ihåg. Ja, du var 99 då och nu är du 109. Ja, ja. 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 Jag kan fira 10 års jubileum. Ja. Men under tiden så har du gjort 2 dokumentärfilmer. Du har gjort med oss, med våran ideella organisation så har du gjort en fredslåt, du har gjort ett fredsalbum, du har varit hos kungen, du har varit hos... vem har du inte varit hos? Vem känner du inte? Vem känner du inte? Du har ju blivit bjuden överallt. Ja, det är nog några kvar. Ja, ja. Ja, du har ju blivit internationell stjärna också. Du har ju varit filmskådespelare också. Ja. Ja. Vill du berätta lite om det? Du skulle säga... Ja, det var en finländare som skulle ha... Hade en idé om att... Två tanter skulle mötas... Och invänta drottningens ankomst... Och ställa sig vid vägen... Och jag var en av de där gummorna som fick stå vid vägen. Alltså. Och sen när drottningens bil susade förbi skulle jag säga. Oh, jag tror jag såg drottningen. Ja, men den har alltså Sveriges Television köpt nu. Och den är ju väldigt fin, filmen. Den är ju en väldigt kort film, men den är väldigt fin. Va? Filmen, den är ju väldigt fin. Den har ju till och blivit uppmärksammad i Kina. Jaså? Ja, men kommer du inte ihåg att du skulle berätta den här repliken på kinesiska? Ja, det hade de, ja. Ja. Så att den här filmen har ju då översatts och man har bytt flaggorna.
Och man, du blev ju tvungen att lära dig lite kinesiska. Kommer du ihåg? Ja. Fast jag mest har glömt det. Ja. Det händer med oss när vi är inte. Va? Det händer med oss att glömma när vi är inte ens nått 50 år. Mm. Så. Mm. Det är ingen fara. Det är ingen fara, Dagny. Det är helt normalt. Ja. Men den 28 november i alla fall, då ska vi träffas och ha lite trevligt. Jaha. Och så ska vi filma lite och förbereda årets julkalender. Ja. Vad är det här med julkalender? Hur många har vi haft idag? Fem. Ja, vi träffades ju 2015. Och sen har vi haft en julkalender varje år. Ja. Och i år ska vi gemensamt här prata lite grann nu om vad vi ska göra och vad vi ska ha med i den här julkalendern. Mm. Så, med det sagt så tänker jag, ska vi avsluta den här lilla inspelningen och så tar vi och bjuder in alla medlemmar som vill komma